Att äga investmentbolag är ju en ganska vanlig investeringsstrategi bland svenska investerare. Och I det här klippet ska vi ta och kika lite på just rabatten på investmentbolag och hur den har förändrats över tiden. Vi tar och hoppar in i det. Och Rabatt eller premie är ju någonting som uppstår i investmentbolag när då priset avviker från själva värdet, själva substansen. Och De flesta investmentbolagen kommer ju med en rabatt. Alltså att priset är lägre än det underliggande värdet på tillgången. Och lite har det att göra med att när man köper ett investmentbolag, ja då får man liksom hela paketet. Du kanske inte gillar allt innehåll och då tycks marknaden vilja prissätta det här generellt sett lite lägre än värdet. För att man ska acceptera hela paketet. Och I det här klippet så har jag faktiskt kikat då på hur den här rabatten har rört sig över tiden. Så då har jag sammanställt från alla investmentbolagen vad är rabatten eller premien historiskt och hur den då har utvecklats. sen 90-talet. Och då ser vi att den har ju faktiskt gått från i genomsnitt kring 30-35% till att idag då handlas kring ungefär 10% nere på 5% förra året men omkring 10%. Och det finns en ganska tydlig fallande trend. Alltså att rabatten tycks minska prissättningen på investmentbolag tycks vara mer effektiv. Den har lite spikar uppåt emellanåt och det är väldigt ofta under då kristider. Där 2007-2008 när börsen föll, ja, men då faller ju priserna oftast mer än själva värdet på investmentbolaget. Och då blir det en större rabatt. Men trenden tycks vara ganska fallande. Sen är ju det här alla investmentbolagen som har existerat under de olika tidsperioderna och sen genomsnittet på det. Så det finns ingen viktning över att större investmentbolag har mer utrymme här. Utan Alla, var genomsnittet rakt av. Tar vi och bryter ur det och kikar på två stycken Investor och Kinnevik. Vi börjar med Investor, så ser du priset på aktien längst till vänster och sen då substansrabatten här till höger. Och den gröna grafen är just rabatten. Gula grafen är substansvärdet och den blåa, som du ser lite lättare, är priset. Så väldigt ofta handlas ju priset under själva substansvärdet och därmed uppstår det ju en rabatt. Och Investor har ju gått då ifrån, nu de, ungefär de senaste tre åren, kring 20% ibland uppe på 30-40% men legat kring 20% i de här, eller i det här då, tre horisonten Handlas kring 30% ungefär nu, 25-30%. Kollar vi på Kinnevik istället, samma Typ av graf, pris till vänster, substansrabatten till höger. Så ser vi då den gula linjen, substansvärdet, blåa priset, handlas generellt sett en bit under. Där då substansvärdet, eller substansrabatten ligger snarare i medel kring 10-15. Så något lägre alltså än Investor. Men har börjat stiga lite på senare tid. Det är bara för att du ska få en idé av hur priset och substansen fungerar och vad det då är som gör att rabatten uppstår. Men fallande trend på alltså substansrabatter, det betyder ju kanske inte att investmentbolag nödvändigtvis är en sämre investeringsstrategi, utan det är ju fortfarande en rabatt trots att den då kanske är lite mindre än historiskt. Och sen framför allt är det ju någon annan som gör jobbet. Lite som en fond. Det är ju någon som jobbar där till vardags och bygger det här investmentbolaget. Innehållet i den så att säga. Hoppas det har gett dig lite tankar och idéer i alla fall i ditt investerande. Jag påminner prenumerera på Youtube kanalen så får du ju alla videos som vi publicerar och emellanåt så kör vi dessutom lite livesändningar. Har du, äh, har du prenumererat och notiser i mobilappen Ja, då får du reda på allting vi gör. Jag tackar för mig och önskar dig all lycka till med investeringarna.